Och då går bollen nu. Till Abubakar. Den här killen, Mohamed Abubakari, vänder krossen. Sadara kommer loss, går på skott. Bra. Den är väldigt bra slagen och det är 1-1. Abubakari. Återigen har Bergströms vänsterfot. Abubakari har gjort sitt första mål. 37 minuter. Men det räcker med en möjlighet som att han delar. Väldigt på mål. Abubakari. Christian Bergström. Det är bra läge på Fyra Berg. Satara. Får han bollen på djupet nu? Ja, det får han. Och så skjuter han! Där kommer chansen ihjäl för Imad Satari. Strålande väggspel och Abubakari sätter den där på djupet till Arvidsson. Det där är bra och en bra mottagning också. Här kan bli någonting för Åtvidaberg. Arvidsson går på. Så kommer löpningen i djupled och det kommer Christian Berg. Så kan han hitta in centrum. Kolla in det här. Och det är... Fint återigen av den här killen Mohamed Abubakari. Vänder krossen ut mot Bergström senast och här kommer ett fint inlägg. Pontus Jansson ligger bra och nära med i den där situationen, vilket gör det svårare. Det finns mycket folk från hemmalaget inne i straffområdet. Och det är ett bra skott av Abubakari. Pontus Jansson blir liggande. Inget dumt. Nej, men får han en varning till så missar han nästa match. Det är lite varningskris, det är sånt som kan avgöra en guldstid. Men här har vi Mattias Mete! Och det är Albor Nostra som är på den där bollen. Och då går bollen ut också till hörna. Ja, i varje fall då stör Mattias Mete i den här situationen. Ett jättebra läge för Mete. Pontus Jansson, inte riktigt. Tog över på högersidan. Det är ett hyggligt skottförsök. Christensen. Dansken, nyförvärvet, som har kontrakt fram till nyår bara. Det där är en bra boll! Det är ju alltså både Dominic Chatti och Anton Levitsky. Marinho. Det är flera spelare som värmer upp. Och när jag tittar bort så letar jag efter Nabil Mohamed. Vi kommer att få det förr eller senare om resultatet står så här. För då kan inte Åtvidaberg ligga på egen planhalva och vänta på att Häcken ska leda den här matchen. Och vänta på deras misstag, utan man måste börja flytta upp. Det är troligt att man gör det i andra halvlek. Går närmast. Det är en placering. Och så är Andreas Johan. Det straffar inte den. Abubakari. Tinderholm har han utanför sig. Vill det skjuta med vänster eller med höger? Bra löst. Tinderholm igen. Han finns där. Abubakari märker väl det. Ja, där kommer passningen. Här kommer Tinderholm direkt. Jas Johansson ihop med Kuggarsson backar ner tillsammans med mittbackarna och blir liksom fyra stycken starka huvudspelare där. Och Åtvidaberg har svårt. Skottet kommer. Abubakari slår in den här. Det där är... Och på väg tillbaka till Häcken. Men som sagt, det har vi inte tänkt att slå upp den där. Rodell. Abubakari. Marinho. Nu är det 10 minuter kvar att spela. Det är kul då. Det är bara en seger. Det är 10 bort. Det var faktiskt i premiären. Den andra. Abubakari. Och sen Bergström.
Abel gör han sin fjärde match för start. Men han gör sin tredje match för start. Kvarn i målskytten, vad riktigt fel. Vad innebär det? Abubakar. Sidan 2-2. Bara några minuter senare sidan 3-2. Ut med Jonas Bjurström. Börja det pratas ordentligt om BK Häcken. Och jag tror att det späs på ytterligare efter kvällens match. Motståndarna är i mål eller inte. Och det är faktiskt en riktigt trisam atmosfär på Rambergsvallen. Där sitter Abubakari. Tom Pettersson. Då blir det Santara som tar bollen. Jag ska nöjd med. Varsinsatser. Norrmannen. Abubakari. Sätter höger fot. Man gör sällskap med Son. Abubakari. Rodell och så Bruno Marinho. Det ska kännas att möta IFK Norrköping och för tillfället så är det en av deras absoluta styrkor. Abubakari. Alltjämt ledning i IFK Norrköping. Nej, utan Åtvidaberg rullar så här som man gör nu, framför och runt. Och det är ingen fara alltså. Det är helt rätt zoner och rätt ytor som Åtvidaberg får spela fotboll, om man säger Norrköpings ögonsätt. Kolossalt mycket bollar. Känns det som, hela tiden. Väcklat ut en klart än, va? För att ta ut här ska det i segern i farsen. De där lyften mot Oscar Möller, mot Victor Prodell. De kan vinna de där duellerna mot Schönberg och Wiklander. Och så sedan jobba på anbeten. Abubakari. Kommer Timmerholm. Inte få stå tryckt och nicka undan den bollen. Och så är det kvitterat. Och det är Kamara som har förstärkt Örebro. Och här har han också förstärkt möjligheterna för Örebro att också hänga kvar kanske i Allsvenskan. 1-1. Det har spekulerats inför matchen att båda lagen vill på detta. Os problem fortsätter i Allsvenskan. Till Marinho. Ja,
Den tån var viktig för från Abubakaris sida. Abubakari in i närkamp. Arvidsson. Abubakari. Bergström som ska skjuta. Inlägg eller hörnor. Lois Majid. Makondele finns till höger. Den där bryter. Bergström. Urström letar efter Majid. Martin Eriksson finns centralt. Får också bollen. Martin Eriksson och så tappar han kontrollen. Och Abubakari kan reda ut. Framgångarna fortsätter för René Makondele. Bara för Abubakari och tackar att ta emot. Martin Eriksson. Det är två bra brytningar. Abubakari. Och titta så blixtrande snabb. Så vackert han gör det. Och skottet från Helsingborg. Sommaren 2010. I fjol. Det fanns ganska bra yta för Arvidsson, men passningen. Norén. Tormansson. Bra arbetat av Abubakari. Vid den här bollen igen. Till Kristoffer Bergström. Det har gått bra. Här är Erik. Återigen, det är skolboken från IFK Norrköpings sida när det gäller pressspelet högt upp. Abubakari. Tinderholm. Edmed Alense. Och så Nyman igen. Torvaldsson. Abubakari där. För övrigt. Kommer säkert att övergå kan man tänka sig i en ledarfunktion inom klubben efteråt också. Precis. Är väl Mete som blir liggande kvar på Malmös planhalva. Dahlin läser spelet och räddar precis framför för Brodell. Marin. Möjligheter för Marken som var där innan också som gav Åtvidaberg halvchans tror jag det. Kommer från väldigt bra försvarsspel. Sorten. 4 minuter kvar Jens av ordinarie speltid, sen blir det ju en del tilläggsminuter. Jagas av Abubakari. Och imponerande över Abubakari, inte just den tacklingen i sig. Klarar av att ta boll så får han med sig Wilton, vilket han inte har någonting emot. Bakari får lägga händen där.